Faktum är, och det är ett faktum, och om någon säger något annat så ljuger de, att hela det moderna Europa skulle inte ha existerat om inte invandringen hade funnits till. Det var greker och jugoslaver och italienare och andra som byggde upp Tyskland efter kriget. Tyskarna hade inget folk. De hade själva sett till att decimera sig själva. Plus judarna, plus några till, ryssar och andra. Sverige hade inte arbetskraft tillräckligt. Danmark hade det inte. Frankrike hade det inte. Storbritannien hade det inte. Amerika hade det inte. Det är invandringen som är den stora ekonomiska motorn. Jag bryr mig bara om en enda sak. Det måste också i Sverige bli en gräns för hur länge man är invandrare. Jag menar, jag är ju nu 50 år i Sverige. Jag har skrivit 40 böcker. Jag är invandrare. Mina barn är andra generations invandrare. Min son är docent på Handelshögskolan. Min dotter är domare vid svensk domstol och är andra generations invandrare. Vad är det för skam? Vad är det för skam? La, la, la. Det är groteska nyheter. Nej, Sverige är ett bra land, men det kan bli bättre.